Årets glasstest från GB är här 2023. Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter, det är jag som är Figgen. Och idag ska vi testa glassar, inte vilka glassar som helst, utan GB's nyheter 2023. Det är redan 2023. Första gången vi gjorde det här var 2018, Thomas. Ja, det var då kanalen startade. Ja, faktiskt. Ja. Det är mycket vatten har runnit under broarna som dess. Bland annat i form av grädde, som jag hoppas finns i någon av de här glassarna i alla fall. Vi ska testa nummer ett, Twister Monster. Mm. Den här tror jag på. Dime Mint. Mm. Och sen Vegan Raspberry Swirl från Magnum. Double Sun Lover. Jag tror det är det nya, vad heter det, i Magnum Double-konceptet. Mm. Ja, så här är det Sun Lover. Och det här med passionsfrukt och mango-grejer, ser du? Mm. Och vit choklad. Sen har vi Double Star Chaser. Oh my god, det är en jävla LSD-trip det här, Thomas. Men nu ska vi se här. En är alltså Sunlover och en Star Chaser. Okej, okay, så det är en mörk och en ljus. Ja. Och det här med popcorn bland annat. Mm. Sen så har vi någon typ av förräderi här. Jag vet inte riktigt vad. Kings. Jag fick för mig att de heter Klings ett tag. Det är nog en helt annan sak. Ja, men det finns ju en som heter Klings eller Kings glass. Ja, nej, ja, men, det är ju en helt annan, det är ju ett helt annat märke. Ja, ja, men det står ju Kings här. Ja, men det är ju en helt annat än Kings. Jaha. Jaha. Kling heter inte King. Nej, det är en helt annan sak. Okej, okay. Då är jag skitsamma. Då backar vi bandet och tar och testar det här istället. Ja. Thomas kommer stå bakom kameran och äta det här. Jag kommer sitta framför kameran och äta det här. Och vi ska försöka allt det här i en tagning. Bara det är väl tumme upp, tycker jag. Så kan jag vara rolig utan omtagningar, håller jag på att säga. Mm. Det är redan fejlat. Och det här var äckligt, Thomas. Men de är alltid så platta. Det är ju så här, banan, melon och kiwi och citron, typ. Fast det är inte. Det här är naturliga färgämnen. Jättedålig font. Och made with fruit. Ja, skitbra. Jag lägger den här. Skär av en bit. Jag skär av en bit. Kolla, den är ju så här portionsförpackad, Thomas. Och det här är ju... Ja, direkt, ja. Det här är ju på grund av inflationen då, som gör så här. Okej. Okay. Jättekonstigt eftersom den är platt så här. Mm. Estetiken går åt helvete då. Ja. Den skulle ha varit rund hela, alltså. Mm. Men... Biter du glassen? Ja. Mm. Det är ju en sån här, vet du, vad heter sån glass, Thomas? Sorbet, typ. Mm, okej. Okay. Jag ska ta också. Väldigt tydlig äpplesmak. Mm. Oj. Det var nog lite blåbär där. Mm. Mm. Men väldigt mycket... Väldigt fruktig. Väldigt fruktig var det. Det är så här... Hade jag varit 8 barns mamma, då hade jag köpt sån här glass här till mina barn. Jättedålig referens. Det är så en dags referens, ja, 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 tror jag. Ja, men det är bra, det är bra. Men ska du köpa den igen? Nej. Så jag äter lite till. Men det var för hungrig. Den... Det är för mycket som händer. Ja. Okay. Konsistensen är lite skev också, eftersom den är sorbig. På något sätt, tycker jag. Den är inte glassig. Det är inte isglass och det är inte glass. Nummer två här kör vi då Dime. Oj. Klassisk Dime-slut. Jag tycker ju de blir mindre för varje år. Precis som med Magnumen. Fast den där ser ju fan stor ut, tycker jag. Ja, men du vet, när vi var barn, Thomas, då var ju Dime liksom så här. Då fanns det inte Dime-slut. Jo. Inte när jag var barn. Du är ett par år äldre än mig. Dime-struten måste ha kommit någon gång på början av 2000-talet, kanske. Ja, men då var ju inte vi små. Okej. Okay. Nu är en lite kontaminerad här från twisten. Ja, men det är inget. Som ni ser, genomskärning, skärning. Den här tror jag på. Jag gillar ju mint, va? Mm. Oj. Men. Oj. Mm. Det var en god minsmak. Inte för mycket så. Jag ska ta den här. Och det här är första gången jag äter en Dime-produkt sedan jättelångt tillbaka, för... Jag tror jag spydde på dem för senare. Alltså, det var hasselnötter kanske. Men... Nu har man lägga fram ett tag också. Mm. Det är någonting jag tycker är skevt med konsistensen. Det är skitgott! Jo, det är skitgott där. Men... Konsistensen på glassen, den är nästan för luftig.
Men gillar du saker som har mint i sig? Ja, välkommen in. Okay. Ofta är det lite skitgott. Ja. Ibland är det lite busig. Mm. Då tar jag klockan 19.00. Mm. Det är på gränsen. Mm-hmm. Det är bara 19.59 till och med. Ja, god var den. Men... den är för luftig. Alltså, det är för glass, det är som koncept, ja. Ja, men den är ju lite så åt mjukglasshåll. Ja. Och jag älskar mjukglass. Ja, ja, men då får man skriva det på. Okej, okay, vi går vidare. Ja. Vegan Strawberry Swirl. Mm. De har ju en sån här veganglass per år, tror jag. Ja. Är äkta vegan i, tror du? Här har vi då. Oj, jävlar. Mm. Den explodutta. Den var fin. Den ser naturlig ut, så att säga. Den rosa färgen. Vad sa vi att det var? Raspberry, va? Swirl. Ja, raspberry. Oj. Jättegod. Jättefräsch så här hallonsmak. Oj. Och lös den, va? Men det har vegangrejen också. Lite samma som med daimstruten, att konsistensen, men det kan vara för att man ligger framme lite. Nej, men det här är ju för att det är den här veganska glassen. Men jättefräsch smak. Jag skulle kunna tänka mig att äta utan chokladen. Alltså bara skopa så här. Mm. Som din mamma. Okej. <Okay. laughs> Nu går vi till Magnum. Mm. Den som också minskar varje år. Ja, men det här är ju en special edition också. Ja. Oj, det kommer lite ur toppen där, Thomas. Mm. men var det den här som jag kunde äta, eller? Ja, det är den här du inte kunde äta. Okej. Ja, skär en bit. Så här kan ni göra om ni snålar. Ja. Vad fint. Det är som en Solero där inne. Ja, eller? Just det, så heter den. Mm. Jag och brorsan, jag var ju Coca-Cola, han var Fanta. Mm. Jag var Magnum, han var Solero. Ja, just det. Det är kokos. Ja. Väldigt... syrlig, heter det. Jävlar. Den var ingen mesig, den här. Nej. Den här gillar jag. Men... kokos. Det var fräsch. Det känns som en bra sommarglass. Jag är lite skeptisk till kokosen, men det funkar. Jag tycker det gav en bra lite textur till den. Ja. Det är också lite protein där och fett, så du får dina näringsämnen. Ja. Den här då kan inte Thomas äta, för den här kan innehålla spår av... macadamian. Ja, massa nötter. Nej, bara den, tror jag, va? Macadamia, hasselnötter. Jag har bara hasselnötter också? Ja, men då ska jag inte prova. Då chansar vi inte ens. Nej. Vi tar ansvar på den här kanalen, gott folk. Vill du ta ansvar för oss? Då finns det lite knappt där det står tips på, eller... jag vet inte vad det står på svenska. Dricks kanske. Eller kan du bli medlem om du vill stötta oss, så vi kan köpa mer glass. Kanske Thomas får äta glass nästa år. Ja. En hel. Ja. Vad var det här då? Choklad caramel, popcorn flavor. Jag är lite skeptisk att man ska ha popcorn i allt. Men den är ju rund nästan. Ja, nästan. Och den här också läcker lite från toppen. Ja. Det är någon ny grej de har. Ja. Ett skepp som läcker från toppen. Oj. Lite sälta kommer där från popcornen. Det är lite tydlig popcornsmak. Jag tror konsistensklagandet är bara på grund av... temperaturen på glassen. Nej, inte den veganska. Det var en helt annan sort. Men väldigt söt, trots all sältan. Ja. Känner du någon nötsmak? Nej. Så jag hade knäten, säger du? Nej, det vet man inte. Det är tydligen väldigt svårt för de som inte är allergiska mot nötter att känna nötter. Mm-hmm. Men, nej. Den här ska jag inte köpa igen. Nej. Den här, jag brukar inte vara så fruktig av mig. Den här tycker jag var bra. Ja. Här har vi då raspberry licorice. Och Kings vet vi inte vad det är för någonting. Kan det vara... King Is står det till och med. King Is? De har säkert köpt någon norsk skit då. Ja, då är det ett annat företag. Ja.
Vet du vad fin glass heter på norska? Penis. Den här var ju väldigt svart. Lite som den här Nogger Black som kom en gång i tiden. Men det här känns lite halvmesyr. Ja, ah, den täcker inte hela. Nej, de har snålat. De har bara gjort en singeldipp på den. Liksom. Å andra sidan så läcker den inte från toppen. Där. Nej, det gör den i och för sig inte. Skär en bit åt mig här. Jag älskar ju lakrits. Mm. Jag tycker kombinationen hallonlakrits är underbar. Mm. Det är en ganska vanlig kombination också. Mm. Väl, det är syntetisk hallon. Mm. Jämfört med den här. Den här var mycket fräschare. Ja, lakritsen har ju klassisk glasslakrits smak. Mm-hmm. Men vad konstigt. Känns billigt. Mm. Men det var lakrits i den och det är säkert, vad heter det? Salmiak. Mm-hmm. Okay. Det var inte så rolig den här. Skulle du köpa den igen? Nej. Och då älskar jag glass. Och jag älskar lakrits och hallon. Okej, okay. Vilken är årets bästa nya glass från GB? Det tror jag fan är den här. Mm. Den här Double Sun eller vad den heter. Så vi ska ha en sån här. Den tror jag är faktiskt årets vinnare för mig. Mm. Vilken skulle du säga? Och, jag skulle nog säga Daimglassen i och med att det var typ 20 år sedan jag åt Daim. Ja. Nej, 30 kanske. Så, ja. Så här ser årets vinnare ut efter vi klarar med dem i alla fall. Kära tittare, vad tyckte du om det här avsnittet? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera om du inte kan göra det. Och glöm inte att du kan göra som de här underbara människorna som stöttar oss och blir medlem på kanalen. Och då ska vi inte slänga något här. Vi ses i nästa avsnitt. Och då, det här är något helt annat. Så här. Ha det gott! Hej då!